Hej på er och välkomna till en ny video. Idag så ska vi sitta och prata lite om att planera sitt liv. Hitta ett sätt att planera sitt liv som passar in i sin livsstil. För att liksom folk planerar ju på olika sätt, för att alla lever ju på olika typer av sätt också. Och liksom i och med att snart så är det ju jul, och efter jul så börjar ju ett nytt skolår. Då vet jag liksom så här, för jag minns också när jag gick i skolan att jag inför varje skolår liksom ville hitta ett sätt att kunna effektivisera min skolgång och planera och så vidare. Så den här videon är då i samarbete med ett företag som heter So Typical Me, där man helt enkelt kan designa sin egna kalender. Och det här tycker jag ska bli så himla kul att framföra för er. För att ni vet ju, om ni inte har missat det, så sysslar ju jag med bullet journaling. Och det är verkligen någonting som jag själv brinner för. Och jag har liksom äntligen hittat ett sätt att kunna planera och att alltså fortsätta planera. För att jag minns när jag gick i skolan, jag köpte någon kalender, använde den, men jag tyckte det kändes inte rätt liksom. Och så slutade jag bara, jag pallade inte mer, och då blev min vardag rörig. Jag missade deadlines och jag var för sent ute med mycket saker för att jag inte planerade och hade inte koll på vad jag hade i livet framför mig, helt enkelt. Så att jag har ju hittat det här perfekta sättet för mig att planera. Och till er då som inte vet vad en bullet journal är, så är det liksom ett uppslag som är helt tomt med bara massa små ljusgrå prickar. Så att här liksom så skapar man sin kalender ifrån grunden. Och det är ju liksom inte för alla. Och jag har liksom fått väldigt mycket så här frågor och kommentarer under mina bullet journal videos från folk som verkligen gillar idén av bullet journaling, men att de inte själva är liksom på det sättet kreativa, eller att de inte har tiden för att sitta och planera på det här sättet. För att det är ju lite tidskrävande, det kan man ju inte sticka under stolen med, men jag själv tycker att det är väldigt kul. Men därför så är ju det så bra med det här samarbetet som jag har med So Typical Me. För att de är ju ändå väldigt skilda, liksom bullet journaling och So Typical Me, men alltså de har lite likheter. För det jag tyckte var väldigt kul med liksom min bullet journal är att det blir väldigt personligt. För att det här är liksom inte kul att köpa en helt vanlig kalender i någon, jag vet inte, ICA-butik. För att det känns bara så sterilt och tråkigt. Jag tycker att det är kul liksom när det blir personligt och man kan tracka olika saker, exempelvis ens mående varje dag, whatever, vi kommer gå in i det senare. Men det är därför jag tycker det är så kul då med So Typical Me, för att de har tagit sig an det här att göra någonting som blir mer personligt och roligt för ens vardag, men samtidigt att man liksom effektiviserar sin vardag, att planera den. Så att idag så ska jag helt enkelt ta och visa er hur man designar en kalender på So Typical Me's hemsida. Det är superenkelt, går snabbt och lätt, och det är fett himla kul. Och sen ska jag då ta och visa er den som jag nämligen har klickat hem hos dem. Och jag har också en rabattkod, och det är LISA15, som ger er 15% rabatt året ut. Så att ska ni köpa en ny kalender inför det nya året, så kan ni helt enkelt göra det via So Typical Me och helt enkelt använda min rabattkod. Så kul, jag tycker verkligen att vi tar och sätter igång. Det här är verkligen någonting som jag brinner för. Alltså, sen jag liksom hittade det sättet som passar mig att planera, så har min vardag blivit så mycket lättare. Det minskar stress, för att jag har allting framför mig, jag vet vad som händer. För att jag är verkligen så att ser inte jag vad jag ska göra den här veckan, så typ existerar inte. Eller jag vet liksom så här in the back of my mind att okej, jag har lite saker som jag ska göra, men jag vet inte vilken dag jag ska göra det, när var det att jag skulle skicka in det där. Och det skapar stress. Så att när jag liksom har fått ner allting tydligt för veckan, jag vet vad jag ska göra den här veckan. För då kan man verkligen liksom fokusera på att okej, det här har jag idag. Det som händer imorgon eller resten av veckan, det är skitsamma, det behöver inte jag tänka på nu. Jag tänker bara på det jag ska göra idag. Och något som är väldigt bra med So Typical Me, det är att kalendrarna både trycks och binds i Sverige. De är även FCF-märkta och Svanen-märkta, och man får fri frakt när man beställer. Så att det är bara win, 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 win. Jag ska sluta babbla, men nu märker jag att jag är väldigt passionerad över det här. Jag tycker det är så kul. Så att ja, nu sätter vi igång. Så nu ska vi då helt enkelt gå in på So Typical Me. Ska vi se. SoTypicalMe.se. Så nu ska jag då ta och visa er då hur man designar. Så de olika storlekarna man kan välja mellan är A5 och A6. Nu tar jag A5. För att visa er. Så här har vi framsidan på kalendern. Här borta kan man välja om man bara vill ha infärgade färger. Även färdiga sådana här framsidor sånt som man kan få välja mellan. Det finns massa olika kategorier. Man kan även här uppe lägga in en egen bild. Det gjorde jag på min.
Men vi kan ta den här exempelvis. Här kan man då välja om man vill ha text eller inte. Nu har jag tagit bort texten. Jag kan skriva in Lisa, så står det bara Lisa. Jag kan välja om jag vill ha det i svart färg. Och man kan även välja lite olika fonter. Jag kan skriva bara 2020. Ni ser, vi kan köra så här, 2020. Så här väljer man färg på själva spiralen. Jag kör på vit för denna. Och även det här gummibandet som är här. Då tar vi exempelvis. Då kan vi ta blå. Och sen här har vi för baksidan, återigen ladda upp bild, färger eller välja en av bilderna som redan finns att välja mellan i de här olika kategorierna. Och nu kommer vi till det extra roliga tycker jag, och det är verkligen att designa insidan på kalendern. Man kan välja om man vill ha vertikalt eller för man vill ha det så här med split eller för man vill ha horisontellt. Vi kan ta vertikalt nu, det är liksom vad som man känner passar en själv. Och sen här, det som är så nice är att man kan välja från vilken månad man vill att kalendern ska börja. För nu när jag filmar den här videon så är det november, då kan jag välja okej, den börjar i december. Eller om man ska fixa en kalender för nästa år, då kan jag välja att den börjar i januari. Och man kan även välja typsnitt på de här datumerna och sådär. Här har vi lite olika saker man kan lägga in. Namnsdagar, månfasader, flaggdagar, helgdagar. Och man kan även välja då så att alla dagar har klockslag för att planera sin dag. Här är lite kul, man kan välja en ram. Ni ser här, man kan ta enfärgade färger. Eller återigen någon av de här som redan existerar på hemsidan. Här har vi någonting som är jättekul och det är liksom dagsmoduler som man kan tracka helt enkelt. Jag älskar ju att tracka mitt humör. Så här poppar det upp varje dag, så fyller man i sitt humör för dagen. Man kan även välja stjärnor och betygsätta dagarna i stjärnor. Vi tar stjärnorna. Så klickar man på tvåan för att lägga till något mer. Man kanske vill tracka då vädret, då poppar det upp här. Och man kanske vill tracka ens sömn. Så här kan man välja upp till 5 saker att lägga in här. Vi går vidare till de här. Här då som ni ser, man kan lägga in 2 stycken saker per sida. Man kan välja att inte ha någonting eller ha någonting. Så här finns det verkligen så mycket grejer. Det finns budget, vi har vanor exempelvis som jag har sysslat med i min bullet journal. Man kan skriva liksom plugga eller att man ska gå ut med hunden. Så då kan man varje dag under veckan fylla i om man har gjort det eller inte. Så vi tar en sån på den här. Vi går över till tvåan. Då kan vi ta exempelvis plugga. Då kan man fylla i vilken dag man ska göra någonting, bocka in när man har gjort det, skitcheckt. Och här har jag lagt in en handlarlista. Och sen kan vi ta veckans mål också. Så fyller man i vad man har för mål för veckan. Och så kan man bocka av dem. Alltså så kul! Och här har vi något så kul. Det är att man kan lägga in sina personliga datum. Exempelvis om man har familjemedlemmar som fyller år. Eller årsdagar eller whatever. Så då kan man helt enkelt skriva in månad och dag. Vad det ska vara för titel på det. Exempelvis jag fyller år. Och så klickar man i den här ikonen med en tårta. Och så kommer det printas den dagen i kalendern. Sen här har vi massa sidor man kan lägga in. Och det här kommer ni verkligen uppskatta. Med de här liksom slutsidorna som man väljer in, för de kommer hamna i slutet på boken. Då kan man verkligen göra sin kalender ännu mer personlig för ens egna livsstil. Så vi tar helt enkelt och kika lite på vad de har för olika slutsidor. Så man kan lägga in upp till 36 stycken sidor. Och klickar man bara på plus om man vill ha någonting. Man kan klicka på förstoringsglaset för att se vad det är för sida. Så här har vi då liksom ett uppslag för planering. Liksom listor, jag älskar. Så då har jag nu valt i att jag vill ha ett uppslag med det. Sen, exempelvis det här till er som går i skolan. Här har vi läsår. Då kan man skriva terminstart, studiedagar, lovdagar, friluftsdagar, klassmöten, terminsslut. De har också provresultat. Här skriver man i olika ämnen och ens resultat helt enkelt. Så man kan hålla lite koll på sin skolgång om man vill det. Man kan även lägga in ens schema. Vi har även kartor, för här har vi Sverige, här har vi en världskarta. För lärare så finns det elevanteckningar. Vi har även lite så här mindfulness-sidor med det här. Så det är liksom som att man, liksom en färgläggningssida som är jättebra liksom att sitta liksom och färglägga när man lyssnar i skolan. Det finns flera olika varianter. Och sen de här gillar jag jättemycket. Detta är en månadsplanerare som man kan lägga in då för hela året. Så här har vi exempelvis januari. Då kan jag lägga i, okej, vad är det som ska göras den här månaden? Och då vet jag det framöver. Jättebra att liksom ha koll på. Det här går ju bara on and on. Det finns så mycket kul. Sen då helt enkelt går man till kassan.
Och här kan man här uppe skriva in min rabattkod Lisa15 som är 15% rabatt. Här nere så ser ni också att man kan lägga in olika klistermärken. Och man kan även lägga till lite olika pennor och sånt. Wow, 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 säger jag bara. Alltså jag älskar den här idén. Och på tal då om de här klistermärkena och pennorna så ska jag ta och visa lite. För att jag har nämligen fått hem lite av de här sakerna. Så att vi kan kika på dem. För att alltså det här, det är så kul. Det är så himla kul. Så att först så har vi de här pennorna. Detta är highlighterpennor i pastellfärger. Och det som är så sjukt med de här är att de är erasable. Alltså att jag kan måla med den men sen kan jag sudda bort dem. Sen så har jag även klickat hem en sån i svart. Så jag kan, oj, Alfons, rita med den och även sudda bort. Vi zoomar in lite och kikar på lite olika klistermärken som man kan lägga in. Och här har vi lite olika klistermärken man kan sätta in. Liksom remember, happy birthday, vi har to do. Här nere så har vi lite utropstecken om det är någonting viktigt att komma ihåg. Vi har hjärtan som man exempelvis kan skriva ut. Idag ska jag på date och lägga in ett hjärta bredvid. Positiva quotes, make today great, keep going och så vidare. Och här ser ni ännu mer exempel på saker. Ser ni? Så kul. Här är såna i svartvit om man inte vill ha så mycket färg. Vi har här massa roliga i guld typ. Alltså ser ni? Här har vi massa siffror och olika färger. Nu ska vi se den som jag klickar hem. Här har vi den. Jag valde då att ladda upp en egen bild med den här lavendelblomman. Jag skrev 2020 i en matchande färg. Här har vi baksidan. Jag valde silver binder och en silver gummiband. Så här. Så här har vi då mitt uppslag. Jag har valt att köra det här vertikalt tror jag det hette. Och här har jag valt att tracka väder och hur jag mår varje dag. Och sen här nere har jag valt veckans middag. Och här har jag vanor jag kan skriva in. Här borta har jag lagt in tenta och prov. Och jag tänkte liksom att jag kan tracka min koreanska som jag pluggar helt enkelt. Att bocka av när jag har gjort det varje dag kan jag även göra här. Och här har jag bara en liten anteckning. Och jag ska visa er för jag har ju även lagt in då årsdag. Årsdagar och sådär. Här, min pappa fyller år. Här har jag lagt in ett hjärta. Årsdag med Kalis. Och till mina slutsidor, jag har lite uppslag med anteckningar. Här har jag valt utgifter och inkomster. Här har vi lika så en inkomstsida. Och här har vi månadsplanering. Och här har vi olika mål. Exempelvis jag skriver, okay, det här målet har jag för januari. Efter månaden har gått så gör jag en liten reflektion hur det har gått. Om vi börjar här från början då. Ta lite goda pennor. Då kan jag liksom skriva, idag så ska jag exempelvis rida meffe. Och så kan jag liksom exempelvis bocka av när jag har gjort det. Så. Och det här gick ju nämligen också att sudda ut. Ni ser. Allt försvinner. Nu vet inte jag sudda ut allt, men ni ser ju. Så bra om man råkar skriva fel eller någonting. Veckans middag. Okej, på måndag kanske vi ska äta pasta. Tisdag, lasagne, exempelvis, vanor, vi kan ha rida, koreanska, då kan jag bocka i, måndag gjorde jag det, onsdag gjorde jag det, tisdag gjorde jag det, och här, exempelvis, något specifikt inom koreanskan, kan jag skriva in det här och bocka av när jag gjort det. Och här är lite anteckningar. Okej, denna veckan ska jag exempelvis då städa läggan. Kan jag bocka av det? Rensa garderob. Kan jag bocka av det? Och återigen då med de här klistermärkena. Då kan vi exempelvis ta ett. Och då kan jag sätta det här på tisdagen. Jag ska hämta paket. Kan jag bocka av det? Filma en video. Kan jag bocka av det? Så kul! Och här har vi ett klistermärke som står No rain, no flowers. Kan jag börja med det för den dagen? Sätta i det. Jag kanske behöver någonting att
kolla på under dagen. Att tänka på, okej, positivt tänkande, positivt tänkande. Ja, alltså det här. Så himla roligt bara. Jag som sagt brinner ju jättemycket för det här, för att jag vill ju inte att ni ska sitta med stress i onödan när det verkligen finns lösningar på det, liksom att hitta ett sätt att planera. Och jag har även då fått hem lite andra exemplar, som exempelvis den här. Ni ser, det är en liten storlek. Jämför, den här har rosa binder och rosa gummiband. Och sen här, you can do it. Jag hoppas verkligen att ni har fått inspiration från den här videon och att ni är taggade på att strukturera upp era vardagar på det sättet som passar er och er livsstil. Och glöm då helt enkelt inte min rabattkod LISA15 som ger 15% rabatt året ut. Så att du kan liksom under december sitta och bara planera och kolla här och designa och så. Så att ni har den ultimata kalendern för nästa år. Nu har vi Alfons här bak. Men jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon, att ni blev inspirerade. Ta jättegärna, jag kan inte prata. Ta jättegärna och tryck tummen upp och kommentera om ni tyckte om den här videon. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå! Säg hejdå Alfons!